Så, Kurt. Då var det hyllningsdags. Jaha. Till mittenhunnen av sin levnadsbana börjar man längta efter eget bo. Från mastens utkikspost börjar man spana efter en vik och lite lugn och ro. Sin ankarplats i livet har han funnit och tuffar glad och nöjd sin båt i hamn. Ja, underbart. Här kommer den. Oj, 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 oj. En verktygslåda, va? Det finns alltid något att fixa på gamla hus. Vad med dig? Ja, så kan du i alla fall låtsas vara hen du innan du behöver öppna den. Vad ska jag? Jag förstår inte riktigt det. Menar du att jag är rädd för spöken eller mörk rädd? Husägare. Husägare. Jaha, ja, okej. Ja, de har betalt för att skriva sånt där. Ja, nu är jag ju husägare vid havet. Och ni har ju hört allt mitt tjat om att jag ska komma till havet någon gång. Och nu är jag... Nej, det är fel. Nu är vi... Du ser, nu är vi hemmasägare med havsutsikt. Det är underbart. Tänk att jag varje morgon ska få gå upp och lyssna till det här ljudet. Ja, lyssna. Ta en kräfta till. Nej, han tål inte skoj. Ja, men det vet vi inte. Han någonting. Tänker du stanna hemma resten av kvällen? Ja, det får räcka för idag. Den har artist ikväll. Ja, det är 19. Andra på 2 veckor. Ja, väster.
Hej då. Ja. Nej, det är ändrat för att vi måste ha med länsarkivarien där. Han kunde inte förrän klockan 10. Grupperingar i hela landet. Nej. Aldrig i livet. Jag stänger inte utställningen. Den stannar här till fredag som bestämt. Okej. Hej. Kommundirektör Erik Wester, som upplåtit kommunhuset för utställningen, var själv med vid invigningen. Utställningen har väckt mycket starka känslor. Minst 2 personer har gripits misstänkta för skadegörelse i samband med organiserad stenkastning mot kommunhuset. Bland annat... Då är jag klar. Får du på dig larmet? Absolut. Bra. Jag finns kvar här utanför hela natten. Tack för idag. Ses imorgon. Nu, vad bra då. Good. Fram med verktygslådan nu. Vet du hur man Va? byter en propp? Wester? Ja, jag ser det. Jag ska ta reda på vad det är som har hänt. Nej, det är ingen fara. Jag klarar mig. Okej. Det är bra. Godnatt. Godnatt. Sov gott. Vad fan. Hela kvarteret är mörkt. Och så var någon jävel som har grävt av en kabel eller någonting. Så här dags. Det är inte bara här. Det ser ut som hela Ystad är svart. Martinsson? Ja, Kurt. Ja, det var en jävla otur. Ja, för... Nej, men här finns ingen som kan köra. Du, vet du vad det är som har hänt? Vänta, vad säger du? Hela stan? Men är det ens möjligt? Ja, men jag måste ju få reda på vad som har hänt när strömmen kommer tillbaka.
Reservaggregatet fungerar. Jag har väl inte varit igång sedan kriget. Hej. Vi fick ungefär 45 automatlarm när Knäström gick. Du jobbar här, du måste ju veta vad som har hänt. Vi har folk i hissar instängda bakom elektriska dörrar, fast i garage. Inga kodord. Ursäkta mig, kan alla vara tysta? 2 sekunder, tack så mycket för detta. Ni som då har någonting att anmäla kan, tycker jag, ställa er alldeles här vid disken. Och ni som då ska ha information och bara vänta på det kan sätta er och vara lite längre bak. Eller hur? Övervakningskamerorna har slagit om till batteridrift. Så ringde de från sjukhuset och de har fått igång sin reservström också. Kalla in all personal vi har. Ja. Begär förstärkning från Malmö, Trelleborg och Simrishamn. Ja. Är det mörkt där också? Ja, det vet vi. Hej. Det kommer ett larm om en transformatorstation som exploderar uppåt öjan. Brandkåren är på plats, tekniska är på väg. Du, Werner, kalla in 2 man och sammanställa och prioritera. Ja. Ja. Och sen resten ska ut på stan. Vi får skit vad vi än gör. Måste vi lycka till. Ja. Hej. Hej. Ja, det här kommer att ta flera veckor och månader kanske. Vad menar du? Kommer det ta flera månader innan det blir ström? Nej, såklart inte. Vi får ju försöka dra in det på något annat sätt. Hur lång tid tar det då? Ja, det vet jag inte. Vi har aldrig gjort det så. Hur kan man ta all ström till en stad från en enda station? Ja, man räknar väl inte med att sånt här ska hända? Ja, vi har hittat 10 apteringspunkter för högsta möjliga effekt. Han som gjorde det här, han visste vad han gjorde. Nu ringer de in om en jävla massa inbrott också. Men man släcker väl inte stad för att stå en plasma-tv? Det var de där borta som ringde in där. Vi tar och snack med dem. Hej, det var ni som ringde. Ja, vi vaknade av den här smällen. Det var en jättestor smäll. Rätt som en bomb. Ja, en stor bomb. Det var bara en smäll. Ja, men en stor. Jag har antecknat tiden om det är viktigt för utredningen. Såg ni någon eller något särskilt? Ja, vi pratade om det när vi hade ringt polisen. Och förra veckan så stod det en bil parkerad vid vägen. Jag körde förbi den, jag skulle hämta Filip på dagis. Kommer du ihåg att jag berättade det? Ja. Vad var det för bil? Jag är så dålig på bilmärken. Den var ganska stor. Kan ha varit en sån där stadsjeep. De är ganska stora. Såg du den också? Nej. Vad var det för färg? Blå. Nej, lite grön kanske. Grågrön. Men det var en man som gick in i skogen. Ja, såg du hur han såg ut? Nej, det var en man. Jag tittade ju inte så noga. Han såg väl ut som folk är mest. Kan ha varit lite längre än Alexander. Jag är 1,71. Ja, Kurt. Västers sekreterare hade uppgifter från elbolagen då. När han inte svarade så ringde hon polisen på grund av hoten. Och jag var redan här va. Jag hade nycklar. Men jag kollade hela lägenheten igår när vi kom hem igår kväll. Jag lovar så han måste ha släppt in honom eller något. Stanna här. Ja. Fan. Du, alltså, jag kollade hela lägenheten igår kväll. Jag fattar att han kom in. Det kan vara han kändes. Fan. Väster. Helvete. Svartman har nyrat någonting om några nycklar. Han sa att det var låst här och vi skulle veta det. Väster hade utökat personskydd. Ja, på grund av utställningen. Men jag får det till 17 skott. Vem fan gör något sånt?
God morgon. Det här är P4 Radio Malmöhus. Många vaknade upp till en dramatisk morgon efter den här mycket kraftiga explosionen vid transformatorstationen i Ystad. Det här har ju ställt till det väldigt mycket för Lindström på trafiken. Och vi börjar med just bilar och fordon. Hur ser det ut i trafiken? Trafikljusen i stan fungerar överhuvudtaget inte. Vi har problem nere vid hamnen med alla långtradare och bussar som står kors och tvärs här. Så att, och vi har ju haft det här nu i 8 timmar med det här strömavbrottet och det är klart att det sätter sina spår i trafiken. Många ska pendla med tåg mot Malmö till exempel. Går tågen? Nej, de går inte. Inga tåg varken mot Malmö eller Simrishamn. Jobbig natt eller? Ja, kanske det. Ja, Daniel Fredén heter jag. Jag skriver för kvällspressen. Jag tänkte bara få en kommentar om natten. Ja, den har varit mörk. Ja, du menar sprängningen av kraftstationen? Ja, jag vet. Mordet på Erik Wester då? Ingen kommentar. Finns det någon koppling mellan mordet och sprängningen? Den här utställningen då? Tror du att det är den man straffar Ystad för? Eller Wester? Vi har precis börjat utredningen. Men du utesluter inte ett samband? En sak till bara. Kurt! God morgon, Ebba. Hej Kurt, vill du ha lite kaffe? Nej, jag hoppar det. Erik Wester, det är ju fan inte klokt. Ja, du kan vara lugn. Det kommer bli värre. Journalistpacket har redan kopplat det till Mohammed-utställningen. Det kan inte vara så då? Ja, kanske. Vet du hur länge till det blir strömlöst? Räkna med en natt till åtminstone. Ja, hej. Ni vet ju vad som har hänt i natt. Och det är många som har passat på att utnyttja tillfället. Men ni är här för att det är 2 händelser som vi prioriterar. Transformatorstationen. Ja, vittnesmål gav ingenting. Vi började med dörrknackning i husen i närheten nu på morgonen. Och ja, annars så är det tekniska. Ja, vi har hittat delar av ett antal tidtagare. Och eftersom vittna säger att det bara var en explosion så var den synkroniserad på sekunden. Med andra ord, det är ingen nybörjare vi har att göra med. Ja. Aspiranterna är här nu. Va? Jag sa just att aspiranterna är här nu. Ja, jag hörde det. Men var det idag? Ja, det var idag. Om du hade tittat i din agenda så kanske du hade märkt att det var... Isabelle, Pontus, vi ska börja här idag. Vet ni vad ni ska göra? Nej, det skulle någon Wallander visa oss. Det är jag. Tack, Eva. Ja, ni valde en jävla dag, men sätt er. Ska vi nog komma på något. Ja, som sagt var, Wester, han var ju levde ensam, hade inga barn och hade utökat personskydd på grund av Mohammed-utställningen. Svart man. Du var ju där bara någon timme innan mordet skedde och sökte igenom lägenheten. Ja, han var hotad till livet på ett antal hemsidor. Både svenska och utländska. Kan man kolla upp sådana? Ja, det ska man väl kunna, eller? Ja, man kan spåra alla hemsidor om man har rätt teknik och det tar lite tid, men det går. Kolla upp det. Allt pekar på att mördaren tog sig in genom köksfönstret. Det var ett gammalt enkelt lås, lätt att pilla upp. Utsidan trädäck, dock inga fotavtryck, heller inga fingeravtryck och heller inget mordvapen. Jag pratade med åklagaren. De skickar samman förundersökningsledare för både sprängningen och mordet på Wester. Så de tror att det hängde ihop? Att någon släckte stan för att mörda Wester? Är inte du det då? Du, Peter. Pontus. Pontus, så var det, ja. Du är bra på datorer? Ja. Då kommer du med mig till kommunhuset. Okej. Och jag? Vad ska jag göra? Du kan åka hem till mig och hämta min hund. Du skojar. Nej. Skojar aldrig. Det finns en webbeskrivning hos Ebba i receptionen. Okej. Riksväg 19 vid rondellen. Stillastående bilar säger du. Är det flera bilar som blockerar trafiken? Ja, det är på flera ställen. Jag har fått in i stort sett alla infarterna till Ystad så har vi stillastående bilar. Och jag vet att polis och bärgare är på väg till de här ställena. Ja, det gäller ju att fortsätta att lyssna på sändningarna från trafikredaktionen för att få uppgifter om vad som kommer att hända här så att säga. Men just nu alltså är det besvärligt, kan man säga det. Ja, det är mycket besvärligt just nu. Fortsätt lyssna på den här. Såg du explosionen?
skickat 2 bilar. Kurt, vänta! 2 bilar exploderar just. Var? Ute på infarterna. 13 vid vattentornet och 19 vid rondellen vid Västerleden, Ringleden. Helvete. Några skadade? Nej, vi vet inte det. Vi kommer inte fram. Det är totalstopp överallt. Kaos. Du stannar här och tar reda på allt du kan. Det är samma kalla räddningstjänsten får hit en helikopter. Den står i Göteborg, det tar en timme. Ja, det är fan det. Den ska hit i alla fall. Är inte det här något för militären? Militären? Jag vet inte heller någon. Man ska akta sig för att spekulera i såna här händelser, men nu har vi har den kraftiga explosionen i natt. Nu har vi 2 bilar som har exploderat. Hör du någonting från Ystad om det finns några kopplingar mellan det här? Ja, precis innan vi gick i sändning här så pratade jag med räddningsledaren i Ystad och han utesluter inte att det kan vara någon form av sabotage eller terror. Tror du att det här är vad alla säger att det är? Vad är det då? Terrorism. Nej, jag vet inte. 2 bilar av väg 13 vid rondellen. Brådskande. Ja, nu 2 bilar till rondellen. Tack. Ja. Jag förstår. 3 sprängda bilar till. Ja, kan du ta reda på vilka som var aktiva i genomförandet av den där jävla utställningen? Diskret alltså. Utställningen var viktig för Erik. Ja, jag ringer med samman. Ja. Han knyckte den framför näsan på varenda konsthall i hela Norden. Vet ni hur det kom sig förresten att utställningen hamnade här? Ja. Det var ingen annan lokal i hela Ystad som vågade ta emot den. Det var då som Erik fattade beslutet att upplåta kommunhuset. Han var modig. Om man bortser ifrån utställningen och all turbulens kring det där. Har det kommit några hot på sistone? Så fort det fattades ett beslut i fullmäktige som inte föll alla på läppen så kom det hot av folk som kände sig kränkta. Finns de mejlen kvar? Alla mejl är offentliga handlingar och de diarieförs efter varje arbetsdag. Kan man få kopior på dem? Från det att de drev igenom utsändningar och fram tills nu? Ja, det kan man, men det är många. Ja, men vi 2 bärare. Vi kanske skulle kunna få dem på ett sånt här. Visst. Ja, just det. Ursäkta, sa du att de diarieförs i slutet av varje dag? Ja. Så han skulle alltså kunna raderat några innan, precis när han fick dem? Men det här funkar ju inte. Nej, vi har ju fortfarande ingen ström. Hej. Hej. Hur går det? Så, då var hunden levererad. Ja, tog bra. lite tid eftersom alla vägar i princip är avspärrade, men nu är jag redo för större utmaningar. Har du något på kemtvätten som behövs hämtas kanske? Ja, du och Peter kan gå igenom Erik Westers mejl. Ska vi göra det båda två, jag och Pontus, när det helt klart fattas folk på stan? Ja, det tycker jag. Kom igen. Ja, det tycker jag. Det är rena cirkusen i entrén. Folk larvar om varenda felparkerad bil i hela stan. Ja. Du, kan inte du ta hand om Jussi till mig? Så. Äter han allt? Kräftor ska du passa dig för. Fick du reda på någonting? Inte så mycket. 5 infarter, 5 utblåsta bilar på 2 minuter. De är på väg till Nyberg och 3 av vägarna hade övervakningskameror. Ja, har vi tur så kan vi se vem som dumpade dem. Ja, och har vi otur så är den här av. Vi kommer inte någon jävla vart, vi sitter fast. Ja, men alla som kan jobba med det. Mm. Hur många är det då? Ja, inte så många som vi vill. Det är landskamp i Malmö och några sjukskrivna. Det är väl 10 extra kanske. Det klarar vi knappt en vanlig lördagkväll på. Ja, stig in. Hej, jag söker Kurt Wallander. Ja, det är jag. Hej, Katarina Alsell, åklagarmyndigheten. Jag är förundersökningsledare. Ja, just det. Det var det. Välkommen. Tack. Jan Martinsson. Jaha, ja, men då kommer vi ses senare. Ja, just det. Ja. Ja, som du har förstått så är vi spaningsledare. På vad? Transformatorstationen och mordet på Erik Wester. Och bilbomberna i morse. Jo, det vet jag. Men vem är på vad? Vi arbetar med dem parallellt. Vet vi att händelserna är relaterade? Ni verkar utgå från det. Nej.
Tills vi säkras så vill jag ha 2 separata utredningar. Det blir effektivare, vi får fler infallsvinklar. Så vem tar vad? Ja, du var ju först på plats hos Wester så... Okej. Ja, bra. Då säger vi så. Då delar jag upp gruppen. Ja, jag fixar det. Vi ses sen. Jag är ledsen, jag måste iväg till rättsläkaren. Hon är klar med obduktionen. Jag förstår, jag skulle bara kunna få 1 sekund med dig. Ja, 1 sekund. Jo, som det är nu så kommer Martinsson att briefa mig i båda utredningarna. Men sen skulle jag nog vilja att ni båda rapporterar till mig kontinuerligt. Ja. Och om jag upptäcker något samband så talar jag om det för er. Men då måste ju ni hålla mig uppdaterad. Men vi kan nog inte ringa dig varje gång vi tar ett steg framåt i utredningen. Nej, men du behöver inte ringa. Stick in huvudet bara. Jag har fått rummet bredvid. Vi är grannar. Mm. Ja. Då väntar jag på obduktionsrapporten då. Tack. Hej. Du, vi behöver verkligen inte vara 2 som läser Westers mejl. Det är faktiskt bättre om en gör det. Jag vill vara aktiv i utredningen istället. Du jobbar där jag säger att du ska jobba. Ja, så du vill inte ha en ung kvinna i spaningsgruppen? Det är ju bara män där. Ja, kanske. Nej, inte kanske det. Det är det. Från 1 juli ska det finnas en jämställdhetsplan på varje station. Kom igen. Hon ska vara här i din grupp. Hej. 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 Tittar du på? Demonstrationerna vid kommunhuset vid invigningen. Alla bilar som exploderade i morse har blivit anmälda stulna de senaste 2 veckorna. Okej. Ta med dig Svartman och prata med bilägarna om de har sett något misstänkt. Okej. Ja. Martinsson? Ja? Jonathan Berglund, Säkerhetspolisen. Det här är Fredrik Varg. Du är ansvarig utredare av sprängningen, har vi förstått? Ja. Vi behöver ta del av din utredning. Ja, men då är det bättre att ni pratar med Katarina Alsell. Hon har all information jag har och mer. Vad tittar du på? Demonstrationerna utanför kommunhuset. Kan du spola tillbaka? Hej Karin. Hej. Tack för igår, så länge det varade. Ja, vi får göra om det där. Fast med ström. Vad händer egentligen? Jag har inte en aning. Hur går det? Jo, titta här. Mm. Dödsorsaken var första skottet mot huvudet. Kulan punkterade ögongloben, gick genom hjärnan och kom ut strax ovanför översta nackkotan. Döden var ögonblicklig. Huden runt ingångshålet hade krutrester och var lätt bränd, vilket tyder på att skottet avlossades på nära håll. Titta på vinkeln. Skottet avfyrades snett uppifrån. Han satt på knä. Bad kanske för sitt liv. Och det andra skottet gick in genom kinden, studsade mot kindtänderna och stannade uppe i gommen. Och det hade han överlevt. Och de andra skotten på bålen? Samtliga avfyrade efter det dödande skottet. Riktningen visade att offret redan låg på marken. Hur många var de? 15. Vad vet du om vapnet? 9 mm av typen 39B. Resten får du ta med Nyberg. Ja, okej. Tack, Karin.
Det har stått en bil utanför våran port i 2 dagar nu. Och det här är registreringsnumret. Okej, på vilken adress står bilen? Ja, men vad sysslar ni med egentligen? Här har jag suttit i 2 timmar och väntat att vi skulle få besked. Men det händer fan ingenting. Inte nog med att man ska vara rädd för att bli sprängd i luften. Nu skjuter de våra politiker. Vad håller ni på med? Vad händer? Varför plockar ni inte in dem på en gång? Vi vet inte vilka de är än. Då är ni nog fan de enda. De står där nere på torget. De har till och med polisskydd. Men vem är det som skyddar oss? Precis! Börja med att stänga den här utställningen. I helvete heller! De där ska inte komma och bestämma vad vi ska ha på väggarna i Alla som bara vill uttrycka sin åsikt kan ni backa undan några steg så de som faktiskt har ett ärende kan komma fram. Jag har fortfarande inte fått svar på min fråga. Vad tänker ni göra? Vi tänker jobba med det här, men just nu så försinkar ni oss. Ja, bilderna från övervakningskamerorna gav ingenting. Man kan inte se om det är man eller kvinna, men av storleken så tyder det på att det är en man, men det är inte säkert. Man kan heller inte se om det är samma person som lämnar bilarna. Rent tidmässigt så är det möjligt, men vi vet inte. Vi har pratat med de som fått bilarna stulna. De har inte märkt något ovanligt heller före stölden. Inte grannarna, inte arbetskamraterna heller. Ja, vi har hittat spår av pentyl och mineralolja, både på transformatorn och i bilarna, så det tyder på ett sprängdeg. Vet vi varifrån den kommer? Ja, vi kan ta reda på det om vi hittar mer av den. Samma sak gäller med vapnet som dödade Wester. Det är en Glock 17. Det är väl det jag kan säga. Vårt gamla tjänstevapen. 17 kulor i magasin. Gärningsmannen tömde alltså magasinet i kroppen. Vad gör en så jävla förbannad? Ja, i alla fall så... Glocken och ammunitionen är hart när omöjliga att spåra. Det finns för många och för mycket. När det gäller motivet så vet vi inte hur mycket mer om, förutom då utställningen. Och vi har letat igenom hans datorer och försöker kartlägga den senaste tiden. Martinsson? Vem fan har kallat in dem här? Länspolismästaren. Säpo är också här. Vem tog hit dem? De har nog tagit hit sig själva. Vi kanske ska gå ner och... Major Wikström, det är jag som ansvarar för ordningsstyrkan som ni kallat in. Wallander, vad gör ni här? Ja, det har framkommit några hot. Hej. Martinsson? Finns det antydningar om att de kommer slå till igen? Nej. Har någon grupp tagit på sig ansvaret? Ingen har tagit på sig någonting. Det har förekommit oroligheter i natt som vi förstått det. Anders, Anders, kom hit då. Det är min kollega, Anders Lindström. Han står för lokalkännedom och ansvarar för de strategiskt militära besluten. Lokalkännedom? Är du från stan? Nej, men jag jobbade på regementet här i många år. Jag ansvarade för någonting som vi kallar för katastrofberedskapen. Gjorde på olika planer utefter tänkbara scenarion. Man hoppas ju att de inte ska behöva användas, men man är glad att de finns när något sånt här händer. Vad händer nu då? Nej, just nu så skyddar vi stans vattentäkter. Och med tanke på det som hände i London och Madrid så placerar vi ett folk på bussar, tåg. Och så kommunhuset förstås, vilket är, ja, vad jag förstår, det uppenbara målet så länge den där utställningen finns kvar. Tror du att det var islamistiska fundamentalister som mördade Wester? Ja, folk som blir provocerade slår förr eller senare tillbaka. För om det är religion inblandat. Vad ska vi göra då? Införa utegångsförbud? Plocka ner den där jävla utställningen? Det skulle man aldrig gå med på. Vilka de? Alla vi, de, samhället. Det är en principsak. Yttrandefrihet.
Ska inte du gå hem nu? Då var det här snart 1 dygn. Ja, färgerna går i alla fall. Känns tryggt att det är någonting som fungerar. Berätta. Jag har redan berättat allt. Du har berättat vad du vet. Jag vill veta vad du tror. Jag är ingen expert på terrorism, men jag har försökt att läsa på. Men ingenstans finns det beskrivet en händelsekedja som påminner om det här. Men å ena sidan så är det svårt att tro att det skulle vara en slump. Att det händer nu, när utställningen är här. Men samtidigt, mordet. 17 skott. 15 när Wester redan är död. Det låter inte som samma effektiva terrorister som spränger 5 bilar inom loppet av 2 minuter. Men ändå... mordet känns personligt. Privat. 2 olika gärningsmän alltså. Ja, kanske. Men det känns som om det ändå hänger ihop. Ja, bara en känsla. Jag vet inte. Det här är så nytt för mig. Det är det för alla. Jag var ju inte precis vad jag väntade mig när jag flyttade från Stockholm. Vad hade du väntat dig? Något annat. Lite mindre, antar jag. Lugnare. Lite mer idylliskt. Ja, men... det är det. Alltså, det brukar det vara. Ända tills det här hände. Har du bott här länge? Ja, länge. Fast nu har jag köpt ett hus vid havet. Vad bor du? Hotell. Det är 2 dagar till bara. Sen kommer flyttlasset och familjen. Är du gift? Skild. Barnen som kommer. Högst motvilligt kan jag tillägga. Har du barn? Ja. Är det hon? Ja. Hörru, Jussi. Jag tror han behöver en kvällspromenad. Vi ses imorgon. Vem sov du åt den? Ursäkta. Kan ni komma med här så kan ni få se. Såg du någon person? Ja, det var en man som klev i bilen. Kolla här. Rapportsändningen för en stund sedan. Hur såg han ut? Ja, han var mörk. Skägg. Han såg lite ut som en, ja, vad man ska säga, arab. Ja, Ja, men Jesus jävlar. Folk är fan inte riktigt kloka. Ja, de har i alla fall bestämt sig för vilken sanning som gäller. Du är förvånad? Nej. Så ja, så ja. Så, ska vi se så.
Kom här, kom här. Ja, vad fan. Kära nån. Vad gör du? Vad gör du här? Strömmen är fortfarande borta så jag tänkte att om det händer någonting i natt så är det bra att vara på plats. Britt! Du då, varför går du inte hem? Nej, men jag går igenom materialet en gång till så jag har missat något kanske. Snacka om ambitiöst. Ja, egentligen inte. Det känns lite personligt det här med Wester. Jag skulle ju ha hållit honom vid liv var väl tanken. Jag tyckte jag såg något. Kan du inte koppla av? Nej. Kan inte koppla av? Nej. Ska vi jobba? Nu ska vi gå och jobba. Ska vi jobba? Ja, ska vi gå och jobba? Ja, kom Jesse. Vi går och jobbar. Kom, så går vi och jobbar. Allt! Jag tar hand om det här. Hej. Hej. Wallander. Du är ute så här dags. Ja, vi har väl inte undantagstillstånd än, va? Nej. Men just här vid vattentornet är det lite känsligt. Ursäkta för det här med din hund förresten. Ja, det ordnar sig. Jag tänkte åka ner och få några timmars vila nu, men gå upp till tornet du. Lindström är där, han bjuder säkert på fika. Tack ska du ha. Hej. Hej. Man slår ut infrastrukturen, folk isolerar sig i hemmen. Du vet, det krävs inte mycket för att förgifta en hel stad. Skrämmande lite egentligen. Vi är så oerhört sårbara. Tror du att vi hade varit mindre sårbara om vi hade stått under ständig militär bevakning? Ja, inte nödvändigtvis. Men det är väl knappast så att vi har fått en säkrare värld direkt. Och fortfarande så är det de svaga i samhället, kvinnor och barn och de gamla som drabbas hårdast. Nej, frågar du mig så är militären en nödvändighet för ett fungerande civilt samhälle. Ja. Så du tror att det här hade aldrig hänt om vi hade haft regementet kvar? Det är inte det jag säger. Men jag tror att vi kan få folk att känna sig trygga. Och det borde väl ändå vara värt en del. Jag tror faktiskt att polisen skulle kunna lära sig en hel del av oss. Och dessutom så var det väl ni som kallade in oss när det började braka åt helvete här. Vad tror du? Varför gör de det här? Tja. De tycker kanske att vi förtjänat det på något sätt. Har någon tagit på sig det hela? Inte än. Jag tycker det är lite konstigt. Terrorister brukar ju gilla att berätta till dem. Ja, Wallander? Åker vi ner på trappen. Så ska du få
igen. Offret heter Britt Collin. Ja. 49 år. Hon blir skjuten flera gånger. Vad jobbar hon med? Jag vet inte. Jag kan ta reda på det. Ta reda på det nu. Få hit folk som kan börja knacka dörr. Ja, det verkar vara samma igen. Vem var det som ringde in det? Det var hennes man. Han var tydligen hemma. Kunde han inte göra någonting? Rullstolsbunden. Chock. De tog precis ut som... Vänta. Du, hej, stanna. Stanna. Jag heter Kurt Wallander, jag är polis. Såg du vem det var? Han sköt henne. Såg du vem som sköt din fru? Om och om igen. Ser du inte att han är i chock? Ja, jag vet att han är i chock. Jag måste prata med honom nu. Kände din fru Erik Wester? Du, snälla, du måste försöka hjälpa mig. Jag försöker få tag i den person som sköt din fru. Så kände din fru Erik Wester? Vad jobbar hon med? Arbetsförmedling. 75% deltid. Ja, lite krasslig så att hon tycker det är lagom. Vet du om någon hotade henne? Eller om hon blivit ovän med någon på sistone? Jag kunde inte hjälpa henne. Jag kunde inte hjälpa henne. Jag kunde inte hjälpa henne. Ja. Jag kunde inte hjälpa henne. Britt Collin, hon var ju nästan 15 år yngre än mannen. Hon kanske hade en affär med Wester. Ja, men det behöver ju inte betyda att de var otrogen. Ja, jag vet. Jag vill bara att det ska vara något så banalt som svartsjuka eller något. Något greppbart. Men om hon var otrogen, vem skulle bli så förbannad på det? Wester var ju skild. Det finns en koppling. En kort fråga bara. Visste du att Britt Collin hade skickat 2 ungdomar för att jobba med Mohammed-utställningen på sån här beredskapsarbete? Nej. Ja, men då skulle du hjälpa till att bygga upp utställningen, men de är kvar där fortfarande som någon slags allt i allo nu. Ja, men det betyder ju att det finns en koppling mellan mordet på Collin och utställningen. Ja, du påstår det i alla fall. Och det var samma gärningsman som dödade Collin som sköt Erik Wester. Det där vet att jag inte kommenterar. Någonting kan du väl kommentera i alla fall. Hej. Tack. Hej. Ja, hej. Jag har gått igenom Westers mail nu. Ja, okej. Hittade du något? Ja, han var inte så omtyckt kan man ju säga. Han fick en massa hot, mest för den här utställningen. Kunde du spåra några? Ja, rätt många faktiskt. Jag har en lista på det också här. Åk till Arbetsförmedlingen och ta in Collins dator och se om du kan hitta några av dem där. Ja, behöver jag någon tillstånd? Ta hit den bara. Ja. Du, är det sant? Kopplingen mellan Collin och Wester? Ja, det ser så ut. Ja. Du har hört att motdemonstranterna på torget har ökat i antal, va? Och det här lär inte göra dig gladare. Försvarsministern är på väg ner. Eftersom staden befinner sig under attack så kommer försvarsministern till Ystad för att ge sitt stöd och visa att regeringen tar allvarligt på den här typen av angrepp på demokratin. Okej, där kommer de. I eftermiddag, tillsammans med familjen. Det lär ju krävas förstärkning från Malmö, eller hur? Hon ska hålla tal på torget och sen så är det en presskonferens 17.00. Kopian. Tack, Peter. Pontus. Martinsson. Ja. Här är namn de som hotat Wester. Det är inte se på så still. Ska du ta in dem? Nej, först måste vi till Collins och se om man känner igen någon av namnen. Om man inte gör det så tar vi in hela högen. Tack så hemskt. Hoppas det var till nytta. Ja, vi hör av oss om det är någonting. Jag hoppas det är okej. Ja, okej. Hej då. Hej. Vad gör hon här? Hon hjälpte oss med utredningen. Mm. Vi hörde henne samma natt som explosionen och visste ingenting. Vi ställde kanske inte rätt sorts frågor. Jo, men det tror jag vi gjorde. Det hon sa på TV, det är någon annan som har fått henne att tro att hon var... Hon pekar i alla fall ut mannen hon sett i skogen. Ja, känner ni igen honom? Nej. Vi ska hämta in honom nu. Här är en lista på de som hotade Wester. Ja. Ta en titt på dem. Om jag har tid. Vi vill att någon från den lokala utredningen följer med och hämtar in den misstänkte. Vi insisterar på det. Ja, du kan vi ta med dig Isabel till sjukhuset.
Jag kör. Hjalmar! Säkerhetspolisen! Några frågor Ja, vi har haft flera bränder i restauranger och butiker, bland annat i en libanesisk restaurang på Gågatan. Det verkar ju som många av de här attackerna riktar sig just mot muslimska och arabiska mål. Ja, de är modiga. För att inte säga dumdristiga. Ja, vad ska de göra då? Hålla sig inomhus? Nej. Men att gå i grupp så där kan ju vara lite provocerande för folk. Ja, men vi har ju religionsfrihet i Sverige. De har rätt att ha sin slöja. Ifrågasätter du den rätten? Absolut inte. Vad skulle du säga om Ebba i receptionen kom i slöja? Ja, jag skulle tycka det var konstigt. Lite udda kanske. Framförallt om hon kommer och fråga om vår jämställdhetsplan. Du har svårt att få det att gå ihop, va? Vad menar du? Att kvinnor är beredda att gå så långt för sin rätt. Nej, men jag tycker det är lite komplicerat. Hur gammal är du? 62. Hej, det är Karin. Har du tid? Ja, men snabbt. Jag är på sjukhuset. Det har väl inte hänt någonting? Ja, förhoppningsvis har vi någon där som kan hjälpa oss. Jo, du kan få en preliminär på Britt Collin här. 2 skott mot huvudet, båda direkt dödande. 15 skott mot bålen och överarmarna. Avlossade medan offret låg på marken. Samma tillvägagångssätt. Samma tillvägagångssätt. Och samma kaliber på kulorna. Nyberg har fått kulorna och han kan berätta om det är samma vapen. Tack, Karin. Ta hand om dig. Okej. Jag har sagt åt honom att ni ska komma. Men ja, han har fått lite lugnande medel, men han är jättemedtagen fortfarande. Så att jag vill inte att ni stannar för länge. Nej. Hej. Hej. Ledsen att vi stör, men jag skulle vilja att du tittar igenom namnen på den här listan. Nej. Vad är det som har hänt? Kalla på förstärkning. Skott oss till sjukhuset. Förövaren kvar i byggnaden. Skicka förstärkning. Skicka förstärkning. Polis! Ingen rör sig. Alla står still.
Hallå, hej! Du där! Stanna! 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 Vad fan gör du? Öppna inte dörren! Hade den här sköterskan någonting att göra med handelsställningen så vill jag veta det nu. Och inte hur hon hänger ihop med Collin och Wester. Och jag vill höra det från er och inte från några jävla journalister. Få sjukhuschefen till station fort som kan. Jaul. Förklara en sak för mig. Vi har Jesus på t-shirts. Han är musikal. Han fotas som bög. Vi går inte ut och spränger saker för det. Jag har inte sprängt något, jag har demonstrerat. Och hur ni avbildar Jesus är er sak. Det visar ju bara att ni inte tror på någonting. Jag skulle behöva prata med dig. Vad var det som inte kunde vänta? En sjuksköterska har blivit skjuten. Nu, när jag var här. Så Jaul spränger och någon annan skjuter? Var det allt? Ja. Du gjorde militärtjänstgöring i Syrien. Ingenjörstrupperna. Sprängde du saker? Det ingick i utbildningen. Så du kan hantera sprängdeg? Ja. Är det okej? Ja, det är okej. De jävlarna. Jag sitter och samkör Westers och Collins datorer. Men det kommer ta en stund. Du, vi har ingen jävla stund. Jan Malik har ersatt att han är medlem i Svenska Arabiska Vänskapsföreningen. Det kan vara de som ligger bakom. Den föreningen har funnits långt innan med Hammarutställningen. Nationella insatsstyrkan möter upp oss i Lund. Så ni åker dit nu? Just det. Får jag tacka så hemskt mycket för hjälpen. Men stanna då. Alltså, var det här verkligen nödvändigt? Jag har ett sjukhus där borta som verkligen behöver mig. Nu! Varsågod, sitt. Ja, nu i alla fall. Vad är det du vill? Hade Gunilla Polhem någonting med Mohammed-utställningen? Jag var hennes chef. Men jag vet inte vad hon gjorde på sin fritid. Vet du vad han hade för relation till Collin och Wester? Hon jobbar på sjukhuset över 20 år. Någonting måste ha hänt. Vad menar du? Begick hon några misstag? Men herregud, alla begår väl misstag någon gång. Ja, men det är ingenting som hon förtjänar att bli skjuten för. Jag skulle i alla fall vilja ta i loggböckerna från hennes avdelning. Nej, det går inte. Sekretesslagen är... Sekretessbestämmelserna, de skiter vi i nu. Du vet lika bra som jag vad som krävs för att upphäva sekretesslagen. Din omtanke om sekretesslagen är jävligt rörande. Men just nu så sitter du och försenar en mordutredning. Och det jävlar kan jag anmäla dig för. Hotar du mig? Nej, men du ser väl för fan vad som händer? Militärer över hela stan. Säpo som jagar terrorister i varenda jävla buske. En regering som gapar om hot mot rikets säkerhet. Människor som är rädda för folk med rak näsa. Och dessutom har vi mitt jobb. Att lösa 3 mord på offentliga ställda. Och kanske planeras det 4:e. Och det kan vara du.
Så sitter du där och håller inne med någonting så råder jag dig att komma fram med det. Har du tid en stund? Ja. Jo, jag har kollat all film nu från alla övervakningskameror. Från igår morse då när bilarna sprängdes. Såg vi någonting det senaste dygnet? Nej, jag ville se varifrån bilarna kom. Kolla här. Om man prickar ut var bilarna blev stulna, alltså inte där ägarna bor. Där. Ser du? Ser du vad som ligger i mitten? Och som ligger i slutet på den vägen där övervakningskameran satt. Gamla regementet. Ja. Med gott om plats att gömma 5 bilar. Bra. Riktigt bra jobbat, Svartman. Ja, vi får se. Jag sticker dit och kollar. Jag gör det, men åk inte dit ensam. För 6 år sedan så dog en pojke på sjukhuset. Föräldrarna menade att det var felbehandling som orsakade pojkens död. De gick vidare till ansvarsnämnden men fick inte rätt där så de gick vidare och till slut så blev jag anmäld för Europadomstolen. Du personligen? Ja. Kort före pojkens död så tvingades jag ta ett sparpaket som innebar att bemanningen på sjukhuset påverkades. En sönderstressad och utvakad personal hade slarvat, menade föräldrarna. Det var mitt fel. Tyckte du att de hade fog för det? Så här många år efteråt så... Förmodligen. Sköterskan som hade hand om pojken den här dagen, det var Gunilla Polhem. Kunde pojken överlevt? Vad heter föräldrarna? Jag minns inte. Nej, men... Ta reda på det nu. Varsågod. Ja, Kurt här. Det är Nyberg. Har du tid? Ja, visst. Bomben från sjukhuset. Det var M46. Sprängde i försvaret. Ja. Ja, de håller på och kollar om det finns några anmälningar om stölder. Ja, bra. Ljuden var de. Ja, alltså den skulle mycket väl kunna passa till en Glock. Och det finns ju också en Glock som är anmäld försvunnen. Från regementet i samband med nedläggningen 97. Jag ska höra med Lindström om de misstänkte några. Ja, Svartman han är på väg dit. Ja, bilarna som exploderade, de kan ju faktiskt ha stått där. Bra, bra. Ring så fort du vet något. Hej. Tack ska du ha. Pojken som dog hette Henrik Franzén. Hans pappa hette Anders. Anders Franzén? Nej, de var inte gifta. Han hette Lindström, Anders Lindström. Hej. Kontakta Wikström. Säg att vi söker Lindström. Men han ska inte veta något. Han jobbar natten säkert hemma i Bellevue. Skicka dit Piqué. Och Isabelle, du följer med. Och ring mig så fort du vet något. Bra. Nu har vi kopplingen. Har ingenting med utställningen att göra. Hallå, ja. Hej. Hej, Hugo Andersson. Svartman, Ystad-polisen. Ja, du ringde efter mig. Ja, jag behöver komma in i lokalen. Vad är det du letar efter? Nej, det kan jag inte säga. Har du nycklarna? Ja. Tack.
Säkrad. Säkrad. Från Alfa 1, byggnaden säkrad. Uppfattat. Svartman till ledningscentralen, kom. Ledningscentralen här, kom. Ja, jag behöver få upp tekniker till regementet. Slut, kom. Wester var kommunordförande när regementet lades ner. Men det var ju inte hans beslut. Nej, men han fick mycket skit för det där. Man sa att det var viktigare för honom att ligga bra till i Stockholm än att försöka rädda regementet. Och Lindström blev arbetslös och hamnade hos Collin. Enligt de här så tyckte han att Collin smutskastade honom. Ja. Att hon motarbetade honom. Och vi vet att han anklagade Polen för sonens död. Ja, det är jag. Han var inte här. Ja, vi går igenom det, men det kommer att ta ett tag. Vänta. Varför skulle han vilja släcka Ystad och spränga bilar? Ja, han ville väl visa stan hur mycket vi behövde regementet och hur sårbara vi var utan. Han förlorade fotfästet totalt när det lades ner. Ja, men varför just nu? Regementet försvann ju för flera år sedan och där med Arbetsförmedlingen och hans son. Det är ju också länge sedan. Det var Isabel. Han är förmodligen inte långt kvar. Cancer. Hej. Hej, vad bra. Där är du. Lindström, har du sett honom? Han åkte för ungefär lite över en timme sedan. Vart då? Han ingår i eskorten. Vilken eskort? Försvarsministerns. Hon kom precis till Ystad. Ska du ha? Kom Alice. Alice, anta. Martin, kom. Ska ni stå här och vänta med pappa så ropar jag upp er. Okej? Helt lugnt. Ja. Jag kan bara försöka föreställa mig vad ni har behövt gå igenom de här senaste dagarna. Däremot vet jag vad Sverige har gått igenom. Och vi är arga. Säkerhetspolisen har begärt förstärkning från insatsstyrkan.
Vi är på plats, kom. Den senaste tidens handlingar mot er stad och därigenom vårt land är avskyvärda. Men att ge efter för den rädslan, då har de vunnit. Har jag valt att komma hit idag till er med min familj. Att vi aldrig ger efter för rädsla. Så kommer, ska ni gå bort och sätta så. Jag vet att vissa av er har skrikit att nu hade vi ju verkligen behövt ett regemente. Ett starkt försvar. Och förbannat oss politiker för att vi en gång la ner det. Men till er vill jag säga. Gärningsmannen är farlig, misstanke om bomb finns. Så kan vi aldrig skydda oss mot de människor som medvetet vill skada vårt öppna samhälle. Det enda vi kan göra är att slå tillbaka. Med det vapen som vi har. Rättvisan. Täcker du scenen? Jag upprepar misstanke om bomb. Och jag kan avslöja för er att vi just i detta nu slår till mot en misstänkt terrorcell här i trygga Skåne. Så visst. Va? Visst ska vi ha ett försvar. Men ska det se ut som det gjorde för 50 eller ens 10 år sedan? Nej. Därför att fienden ser inte ut som den gjorde för 50 eller 10 år sedan. Men låt mig ändå avslutningsvis säga till er att jag, min familj och hela Sverige har känt med er och jag hoppas att vi aldrig någonsin ska behöva uppleva något liknande igen. Han har en bomb! En bomb! Han har en bomb! Martin! Skjuter ni mig, tappar jag den här. Och tappar jag den här så sprängs hela jävla torget! Är ni rädda? Är ni rädda, sa jag? Är du rädd? Jag trodde att vi inte skulle ge efter för rädslan. Snälla, Snälla? Vadå? Mina barn, jag har min familj. Jag hade också en familj. Jag hade ett jobb. Jag hade ett helt jävla liv tills ni beslutade för att ta det ifrån mig. Ingen eldgivning. Du har lagt ner regementet. Håll käften! Du är precis likadan som alla de andra. Ni som bestämmer, ni som sitter där uppe. Och så kommer ni ner till oss vanliga människor och ni fotograferar så ni pratar. Och ni pratar och ni pratar om att ni ska skydda oss. Vad vill du att jag ska Ingenting. Därför att det är för sent. Anders. Backa undan! Du. Gör inte så här. Varför gör du så här? Jag förstår inte varför du gör så här. Folk har väl rätt att känna sig trygga? Mamma! Alice! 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 Få bort henne härifrån. Alice, gå tillbaka till pappa nu. Alice! Gå tillbaka. Få bort ungen härifrån, sa jag! Alice, hör du vad jag säger? Nu går Ska du få bort ungen, sa jag någon gång? Anders. Du hade rätt. Din son blev felbehandlad. De har erkänt.
Det räcker nu. Det här gör inte att du kan få din son tillbaka. Varför ska hennes man behöva gå igenom samma sak? Lyft upp henne. Gör inte det, stå still. Lyft upp henne. Vad säger han? Kom till mamma. Kom. Kom. Shh. Kom nu. Så. Vet du vad du sa sist när vi träffades? Så, gumman, jag är här. Mamma är här. Du sa att det var kvinnor och barn och gamla som drabbades hårdast. Och det var dem ni ville försvara. Du dödade ett oskyldiga, Anders. Och de här människorna, de har inte gjort någonting. Låt dem gå. Låt dem gå, Anders. Höger jackficka, nyckel. Försiktigt. Ni byter plats. Nu vill jag ha en bil. Ta min. Lyssna nu. Lyssna på vad jag säger. Ingen följer efter oss. Inte någon, inte helikoptern, inte en jävla själ. Ser jag någon så kommer jag spränga oss två i luften. Är det uppfattat? Ingen följer efter. Jag kör. Hur? Gå ut. Men det kan jag inte, det vet du. Du vet att jag är sjuk, va? Inte en chans att jag kommer att tillbringa min sista tid i en cell. Jag kan inte släppa dig. I så fall kommer du att dö med mig. Vill du dö?
inte än. Gå ut då. Okej. Vad i helvete? Jag sa att ingen skulle följa efter. Jag vet. Har ni sett det här? Här planerades nästa attack. Men här då? De byggde bomb i köket. Ja, Säpo har i alla fall gjort sitt jobb. Jaha, men står det ingenting om försvarsministern? Jo visst, mittuppslag 4 sidor. Mest om försvarsministern i tårar. Men ingenting om Lindström? Jo, galningen som tog ministern som gisslan inför detta militär tror sig ligga bakom kaoset i Ystad den senaste tiden. Jaha, det är kaos nu. Inte terror längre. Tydligen. Men här är en notis om att vandringsutställningen Three Views of Prophet, även kallad Mohammed-utställningen, är nu nerpackad och på väg till Glasgow där den öppnar i nästa vecka. Får vi sända våra kära kollegor i Glasgow en tanke? Ja, nu är det dags för Jussi. Promenad. Nyberg, du tar över. Jussi! Och inte gå i bada. Ja. Jussi! Jussi! Jussi, vad gör du här? Va? Förlåt. Är det din nu? Ja, ja. Ja, Blir han du var blöt? jättesöt. Nej, det är lugnt. Jussi. Kurt, Ja. hej. Hej. Ja, Vad gör du här? är det du som håller på att flytta in? Ja. Okej. Då är vi grannar. Vad trevligt. Okej. Det här är Hanna, min dotter. Hej. Mm. Finns det en Elias där uppe som just nu sitter in och tjurar och spelar tv-spel. Mm. Kan jag hjälpa dig? Nej, det är bara... Jag håller på att packa upp här. Jag skulle vilja bjuda dig på lite kaffe, men jag vet tyvärr inte var det är någonstans. Nej. Ja, jag ska gå hem och hjälpa till med disken. Okej. Hej. Hej då. Hej. Kom nu, Jussi. Kom. Hej då. Ja.
seems a whisper. Not a word you say could ever hurt me. Screaming streets are so quiet now. And they are sleeping, just like we're about to. You say it's worth it all, the troubles and the worries. Just knowing I wake up with you again tomorrow. And I say it's worth it too. The madness, the bad dreams all go away with you. And outside the life goes on. So cruel the things I've seen. No, now that would scare you. I'll keep that part of me